Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom addition och subtraktion av bråk som ni ser här. Addition och subtraktion är lite knepigt. På något sätt är det lite lättare än multiplikation och division. Men addition och subtraktion är lite jobbigt på något sätt. Så ska vi titta hur kan vi börja. Till exempel jag har en halv. En tredjedel ser vi. Adderar med en tredjedel. Som ni ser här redan. Jag har nämnaren som är lika. Eller samma nämnaren. Om man har samma nämnaren. Så kan man bara skriva den. Skriva av den. Och sen adderar man teljarna. Så ett adderar med ett. Så får man två tredjedelar. Några elever, skriver här någonstans här, gör så här. En tredjedel, addera med en tredjedel, är lika med två sjättedelar. Varför det? De adderade även nämnaren. Det här är fel. Jag ska visa till er varför är det fel. Därför att om jag förkortar den här, två sjättedelar med två, så får jag också en tredjedel. Det är inte. Det är rimligt, eller hur? En tredjedel är därmed en tredjedel. Det kan inte vara en tredjedel igen. Det här är en sak. En halv är därmed en halv. Många skriver så här två fjärdedelar. Som är också en halv. Men en halv är därmed en halv. Din hjärna säger att det är en hel. Alltså två av två. Som en hel, när täljaren och nämnaren är lika, det blir en hel. Så det är jätteviktigt att tänka att man adderar bara täljarna, men inte nämnarna. Man skriver av bara nämnaren. Okej. Okay. Så ska vi titta ett exempel till. En sjättedel, adderar med två sjättedelar, så får vi 6 som nämnaren, så 1 adderar med 3, så har vi 3 sjättedelar. Förkortar man med 3, så får vi en halv. Men, det här är lätt på något sätt. Men vad händer när vi har olika nämnare? Till exempel, jag hittar en annan färg där, en fjärdedel. Adderar med en tredjedel. Så ni ser här redan. Så de är inte lika. Jag vill tvinga att de blir lika. Var ska de vara lika då? Jag kan kanske skriva 4 gånger stavel här. Det är 4, 8, 12 och 16. Och gör jag också med 3:an här. 3:ans gånger tabell. Så är det 3, 6, 9, 12, 15. Den som första som kommer är den min gemensamma nämnaren, heter den. Den minsta gemensamma nämnaren. Så jag ska tvinga att de ska vara 12. Vad ska jag göra med 4? Jo då, jag multiplicerar med 3. Både nämnaren och täljaren. Det här blir 3. Då har jag förlängt den med 3. Vad ska jag göra med 3? Då multiplicerar jag det med 4, även täljaren. Den här blir 12. Så har jag 4. Nu är jag redo att addera. Så är det 3, addera med 4 är 7. Och sen 12 delar. Ska vi titta på några exempel till. 7, 12 delar. Så drar med 3, 12 delar. Som ni ser redan. De är lika. Eller samma nämnaren så skriver jag 12 bara. Sen 7 så tar jag här med 3. För 4. Och sen måste jag förkorta. Därför att alla tal när ni ger ett svar. Det ska vara i en klasterform. Så om jag dividerar det med 4. Med 4 så har jag en tredjedel. Ska vi titta på. 1 adderar med en halv och sen har jag 1 adderar med 6. Så skriver jag
Nej, jag säger fel nu. En halv är därmed en sjättedel. Förlåt, jag har sagt väldigt, väldigt fel. Tvåans gångertabell är 2, 4, 6. Vet jag redan att jag har 6 där. Så jag kan ha 6 och därmed 6 där. Jag gjorde ingenting med 6 så den är kvar. Men den här, för att bli 6 så multiplicerar jag med 3. Nämnaren och täljaren så har jag 3 där. Så har jag 4 sjättedelar nu. 3 plus 1 är 4. Och sen har jag sjättedelar. Dividerar jag med 2 så har jag 2 tredjedelar. Vi tittar en gång till. 2 tredjedelar subtraherar med en fjärdedel. En fjärdedel. Okej, om vi ska titta på 3 som vi har gjort här nu. Så vi ser redan att det är 12 som jag pekar här nu. Så har jag 12 till båda. Så tar jag med 12 igen. Så har jag den här förlänger jag med 4. Det med. Så har jag 8 där. Den förlänger jag med 3. Så har jag 3 där. Så har jag 5 tolftedelar. Det finns i er bok en läsuppgift i 13.30. Jag går igenom det också. Så här, på en idrottsdag kunde eleverna välja fotboll, volleyboll eller bad. Så fotboll blev det en fjärdedel. Volleyboll blev det 3/5. Punkt, punkt ska det vara. Vad är bad nu då? Ja, man kan addera den här. Så har jag en fjärdedel. En fjärdedel. Adderar med, jag ändrade lite så att ni blir inte förvirrad. En fjärdedel adderar med 3/5. Då har jag gemensam faktor, eller nämnare. Blir det 20. Varför det? Därför att 4 går till 20, 5 går till 20 också. I deras gångertabell. Så förlänger jag den här med 5. Så får jag 5 där. Jag förlänger den här med 4. Med 4. Så får jag 12 där. Så har jag 17 tjugondelar för fotboll och volleyboll. Så om man svarar på frågan, ja, står där. Hur stor andel av eleverna valde bollsports, alltså fotboll och volleyboll, är det 17 tjugondelar. Bido, bad, står där. Ja, det måste vara någonting. Tjugondelar adderar med 17 tjugondelar. Därför att vi har hela ju. Så blir det 20 tjugondelar. Så det måste vara 3 där. Så vi har 3 tjugondelar. Man kan använda på det här sättet också. Vi har 20 tjugondelar, en hel. Så det här med 17 tjugondelar. Så får man 3 tjugondelar. Så det finns olika sätt att jobba med det. Och lycka till! Jag hoppas att ni har lärt lite i alla fall. Och välkommen att titta på mina lästa uppgifter, men jag skulle vilja att ni löser det själv först. Sen om ni tycker att det är jobbigt så kan ni titta. Men annars, det är bra att lösa dem först. Ha det gott!